vi oss på en riktig, riktig festmåltid. Ragù napoletano och ragù. Det här är köttsåsernas köttsås. Det är långkokens långkok och den är magisk. Och kolla, kolla så mycket kött. Häng med nu, för nu blir det riktigt gott. Till ragù behöver vi massvis med kött. Vi har innanlår, vi har salsiccia. Viktiga salsiccian är inte smaksatt, den ska vara naturell, inga andra smaker. Vi har högrev, vi har fläskkarré, vi har ribs, vi har persilja. Vi har olivolja av bra kvalitet från min mark. Det går att köpa på robertos.se. Vi har trippel concentrato och trippel koncentrat av tomatpuré. Vi har pinjenötter, vi har lök, vi har vitlök. Vi har hela skalade tomater, vi har passerade tomater och vi har rött vin. Vi har persilja och vi har pasta di Gragnano. Världens bästa pasta görs i en stad som heter Gragnano. Den är torkad i 24 timmar. Alla de här fina ingredienserna sparar inte på pastan, för pastan är faktiskt den viktigaste ingrediensen. Inte jätteviktigt att hacka den fint, så jag ska koka sig. 8 timmar så vi kommer koka sönder löken. I löken. Löken är hackad. Jag glömde bort att säga att vi också har russin och lite späck som vi ska steka. Vi ska steka hälften olivolja och hälften späck. Vi börjar med att ta innanlåret. Det är från Angus, det är jättefint innanlår. Vi ska banka ut det och vi ska göra rullad. Salt. Pinjenötter. Russin. Bara river ner lite persilja. Behöver inte hacka den. Det är snyggt att det blir lite grönt tycker jag. Går på med persilja sådär. Och så river vi på lite pecorino. Bra. Och så ska vi göra en liten rullad av det här. Så fäster vi ihop den här, knyter en liten knut. Sen går vi runt, under, in där. Drar vi åt lite, går runt, in, under. Drar åt, vi går in, under. Och dra åt. Och så sista varvet. Sådär. Och så fäster vi upp den här knuten. Börja med den obligatoriska disclaimen. Ragù, il ragù på italienska, ragù på napolitanska. Det finns ju typ lika mycket recept som det finns tanter i Neapel. Men det här är någonstans i närheten vad jag tycker är grundreceptet. Det är några små grejer som fattas som vi inte får tag på här i Sverige. Man har lite olika slaktdelar och sånt där. Så det här är så jag tycker man gör det, så min familj gör det här. Det finns lite fighter inom familjen också. Men den stora skillnaden med ragù, il ragù, det är att man inte har malt kött. Utan vi kommer dela upp de här stora köttbitarna i mindre bitar och så kommer vi koka sönder dem i en sås i 8 timmar. Det blir gott. Kör vi!
vi kött till en riktig köttsås. Så där ska vi steka det här. Och här ska vi steka så ordentligt. Vi ska få ordentlig yta. Det här är så här rätt. Så här, om ni har bråttom, skit i den här. Det här måste få ta tid. Den ska gärna ta 2 dagar. Jag ska servera faktiskt här imorgon. Det blir bara bra om den står över natten. Det här blir magi, men då måste man ta tid. Man måste älska det här. Man måste liksom ta tiden och steka ordentligt så allt får ordentlig stekyta. Det här är allt annat än fast food. Det här är kärlek och inget annat. På med pannan. I med lite späck. Olivolja. Rent traditionellt så använder man bara späcken här. Förutom om man har som oss då olivoljebönder. Nu väntar vi. Nu ska det bli ordentligt het. Vi vill steka på så för ordentlig liksom karamelliserad krispig yta på köttet. För då kommer det här bli riktigt bra. Tycker man det här blir för fett så går det bra att använda bara olivolja. Jag tror vi börjar få upp värmen lite till. Ska vi. Så där börjar det bli dags. Man vill höra det. Det här riktiga härliga ljudet som går i. That's. Där börjar det få härlig färg. Då går vi in i den här. Under tiden köttet steker går vi in med löken och steker den. Lite lätt bara. Vi ska inte få någon yta utan den ska bli genomskinlig. Stänger vi av direkt. Och när köttet sen får färg, då går vi in med det här. Går du med vinet? Går in med tomatpurén i lite vatten. Blanda runt det. Oj. Lyfter bort sista köttet. Och nu en viktig grej. Nu har jag ångat bort alkoholen ur vinet. Så går vi liksom i här och skrapar loss alla härliga smaker som är kvar här. Så där går vi med det här. Får med allting. Vi har redan den färdigstekta löken i botten. Vi har köttet. Vi har nu den här härliga liksom tomatpurén med vinet som jag stekt ihop. Och nu går vi sist in i tomatsåsen och ska det koka. 3 timmar börjar vi med. Och sen känner vi efter om rulladerna måste, de får inte gå sönder för de ska vi plocka ut. Så vi steker på i 3 timmar och sen börjar vi plocka ut lite grejer ur såsen. Olika kucklängd på köttet. Men nu första 3 timmarna i med tomatsås och så kör vi. Eller tomatsås. Hela tomater och passera. Det börjar bli mörkt och vi har kokat såsen i ungefär 4 timmar. Nu börjar vi ta ut köttet. Jag har glömt att säga, vi gör ju 2 rätter här. Först gör vi en primo piatto. Vi ska bara använda såsen, den här härliga såsen som också ska koka. Vi ska kyla den här nu, ställa den i kylskåpet. Sen ska vi sätta igång och koka ytterligare 4 timmar i morgon bitti innan gästerna kommer. Köttet däremot ska vi ta ut. Det börjar liksom falla isär. Men vi ska servera som en andra rätt med lite sås på och lite härlig pecorino riven på. Så det är 2 rätter vi gör. Det här är en väldigt, väldigt praktisk. Grejen är att det tar kanske 15-20 minuter att förbereda det här. Och sen kokar det i evigheten, men man inte stå och titta på när det kokar. Så vi tar ut köttet, vi stänger av såsen och så sätter vi igång den i morbidity. Kolla på det här. Koka pastan några minuter i såsen. Det är viktigt med all pasta ska koka så att den ska suga upp liksom själva såsen. Men ännu viktigare att koka pastan i såsen är det då med som de här packer som det är hål i, för man vill att det ska komma in sås i själva hålet.
Vi går på med lite sås på toppen. Pecorino. Går med parmesan också. Och sist, men verkligen inte minst, persilja. Som sagt, det här är två rätter. Så här kommer andra rätten. Salsiccia. Rullader. Ribs. Vi går på med pecorino, persilja och något som jag kommer lyfta det här. Det sista vi går på med är lite färskpressad olivolja. Den kommer precis från senaste skörden här i oktober som jag använder som en krydda, lyfter hela rätten. Äntligen! Det här tar evigheter. Den ska ju koka i 8 timmar när den är inne på dag 2. Ju mer du kokar den desto mer magi kommer i det här. Och det är en enkel formel för att skapa magi. Det här är ingen komplicerad mat. Det tar inte ens lång tid att laga. Det tar liksom 20 minuter, en halvtimme att laga 2 rätter. Vi kommer servera som 2 rätter. Pastan som förrätt och det här som andra rätt med en sallad bara. Man behöver inte, 8 timmar ska den koka minst, 2 dagar är kokt. Man behöver inte stå och titta på såsen när den liksom kokar. Utan ställ klockan på timer och gå och titta till den så att den inte kokar torrt. Jag lovar, kommer ni älska. Det här är köttfärssåsen ragu napolitano o ragu. Ni som är napolitanare, där finns det lika mycket recept som det finns tanter i Neapel. De är inte ens överens i min familj hur man gör det här. Så dela mer av hur ni gör ragon. Jag har en enklare variant för det här också. Jag gör precis så här, fast jag har bara högrev som jag gör, skär ner i såna här bitar och så kokar den. Det blir jättegott det också och inte lika krångligt. Och den kokar jag 4-5 timmar. Så det blir lite mer snabbmat. Så laga det här. Folk kommer älska er när ni serverar det här. Och jag sänder iväg med en grande. Varsågod.